Vi brukar i alla fall dela ut lite priser. Och det gör vi ju faktiskt utifrån att ni har nominerat. Och då har vi en alldeles utomordentlig jury som tittar på de där priserna. Och den juryn består av Ingrid Burman, som då är handikappförbundets ordförande. Och då pratar jag om handikappförbundet på riksnivå i det här sammanhanget. Anna Schede, som står i mitten, som sitter i vår förbundsstyrelse. Om hon pratar så hör ni att hon är skånska. Och sen har vi då Margret Halvarsson som också sitter i vår förbundsstyrelse och hon kommer ifrån Bohusdistriktet. Det var rätt det, va? Jag blandar ihop de här Västra Götalandsdistrikten. Och då är det så att det första priset ska Ingrid få läsa upp motiveringen på. Varsågod Ingrid. Tack för det. Och då ska jag försöka med det här konststycket att ha två mikrofoner samtidigt. Hörs jag? Ja. Vad bra. 2013 års, förra året alltså, för det där ni har nominerat dem, bästa medlemsvärvare tilldelas Reumatikerföreningen Ulfreds Vimmerby. Detta för att föreningen genom konstruktivt arbete ökat medlemsantalet med drygt en femtedel. Grattis! Tack för det och jättebra jobbat och då vill jag ha en kram också. Ja.